allihopa och välkomna till min första YouTube-vlogg. Då så tänkte jag och mina vänner åka till en trampolinpark. Är det mycket sen? Han har också en kanal och jag kan länka den i beskrivningen. Så ja, häng med. Så nu är vi på väg mot Bounce Beyoncé. Är ni taggade? Nej. Varför inte? Det är du som filmar. Jag ser om ni är taggade inför Bounce. Det är därför jag inte är taggad. Va? Det är därför jag inte är taggad. Hej Beyoncé! Ja, jag är taggad för Beyoncé inför Bounce. Så vart leker ni? Vi måste väl gasa. Du måste inte kvar, jag ska gå där i full hit. Aldrig mer, det är fritt fall den här Beyoncé. Jag skulle göra så här för Ösis. Jag kan kicka med sig. Kan han? Är det Ösis eller? Bra, här borta. Läcker här borta. Jag är framme. Men ses där inne då. Tja. Hej allihopa. Så nu är vi i Bounce. Det är så jävligt stort. Det är så jävligt stort alltså. Så nu så tänkte vi köra det här. Så ja, där är man här. Och nu tänkte vi köra, vad heter det? Dodgeball, något sånt. Och vi kommer visa hur vi hoppar och sånt. Så nu har vi kört mött några andra på dodgeball och det var så att jag vet inte vem som vann. För att du körde typ random och sånt. Ja Brian, har du kul? Ja. Varför vloggar du inte? Jag gör det sen. Som ni borde checka ut på min kanal. Nej, min. Nej. Min är bättre. Så här ska vi vara. What's up? Ni såg så ramlade jag där borta. Sluta prata, du är fin! Så nu ska vi hem. Klockan är 5. Ja. Som ni såg så failade jag. Alltså värst alltså. Och ja.
Failade du? Såg ut som du gjorde det på riktigt. Nej, jag tappade ju balansen. Det var ju tråkigt. Så när är ni i omklädningsrummet. Men ses. Jag ska göra match, okej? Vi ska göra match. Vi ska vara ute, okej? Ett. Två. Såg ni inte där? Det var jävligt coolt. Okej, det var inte coolt så. Okej, så tack för att ni kollade. Eller inte klara, men det är så att nu ska vi käka. Så om ni undrar så blev vloggen för kort för att vi inte kunde filma så mycket. Men ja, så nästa vecka så kanske det kommer mera vlogs och vi kanske ska till bio med min kusin och mina vänner. Och ja, tack för att ni kollade. Tja!